Du gillar inte kakor. Du gillar inte söta saker. Är det en form av hypnos? Jag får förbi alfastadiet. Jag är ingående testa måste göras. Okay. Förlåt att jag stör er, Linn. Min nya granne. Ni tycker att jag är en riktigt skön granne. Du vill hjälpa mig med att putsa mina fönster. Det kan vara så att jag eventuellt precis har upptäckt att de här frekvenserna fungerar som en slags portal. En mottaglighet för yttre påverkan. I fel händer skulle jag kunna få katastrofala följder. Det viktigaste nu är fortsatta tester. Dags för fas 2. Alltså till och med vår genetik vet ju liksom det funktionella ljud. Vilken frekvens som triggar vad. Och det är den här ljudmanualen som vi ska lära oss. Jag tror bara vi skrapar på toppen av isberget här. Men du, till saken. Vill du vara med och förändra världen? Varför har du med? Det är vetenskap. Då måste man sätta moralens sidan ibland. Har du sett till dina grannar tvärs över gatan? Hur förändrar man världen? Ens värderingar är formen för en fungerande värld. Och där kan sunda värderingar gå. Vad är det du håller på med? Är det inte dags att komma tillbaka till verkligheten? Det verkar som den har kommit ifatt dig.